Vem är det som kör hunter? Det är jag, det är jag. Ja. Vill du köra? Ni jobbar. Jag tror det är två stycken. Hör in en hunter och resa mig nu. Nej, han är hunter död. Stanna. Man kan vara så länge. Vad har vi restat egentligen? Han är inte död. Markerar du så länge? Harry! Det är jag som ligger. Alltså, jag är så jävla god. Det är helt god.